Why, hello, how you doing? How can I help? Okay, who are we hitting? Got it. And how much? Okay, I think we can take care of this. Any meat eater that wants to be a vegan enemy? I know you are there, stalking me. Oh, I'm not young.
To take over control. Press and hold the button. Oh, okay. I have viewers. Let me see. Woohoo! Carry on. I have viewers. I'm gonna take a cab downtown. Downtown. I'm gonna take a cab to Heos, and then I'm gonna call my new car. Tio personer har dött och flera skadats i en serie krock på motorväg i Zakaria-provinsen i Turkiet. Enligt guvernören ska många ha dött när de lämnar sina fordon och blev påkörda. Flera bilar och minst tre stora bussar ska vara inblandade i olyckan. Många är beroende av sociala medier som är designade för att vara beroendeframkallande och kan vara skadliga. Det menar Europaparlamentet som nu vill hjälpa folk att sluta scrolla. En av dem som har svårt att lägga ifrån sig mobilen är studenten Axel Gävle som P4 Gävleborg snackat med. Det är just det beroendet som kommer att använda sociala medier. Och så? Det är strålandet hela tiden. Dopaminkicken som man kan få. Ja, det är en ganska underbar känsla. EU-parlamentet vill bland annat förbjuda så kallade Infinity Scroll och T-Scroll. Och jävla studenten Tanja tycker det är bra. Jag tror att det är en the car should be with you soon. Wow! GTA Plus! Where do you want to go? Not a problem. Thank you.
Thank you.
Oh. Okay then. Thank you.
cloth, some wheels? I can bring them around. I'll get back to work. Your garage, you need me to bring you a ride? It's on the way. Thank you.
I'm racing today. Fresh paint got me paranoid. You feel me? It's only snowing once. You'd be surprised how many of those we sell. Woohoo! You catch the new rides over at my spot?
Man kan säga att de här killarna har fått ordentligt glow up från den här Make it quick. That's the very latest. I'll keep these in stock for you. Awesome. Thanks. I should probably get out of here soon, too. Thank you.
Thank you.